Ruski Mafia. Corpsurales! Är det någon som vill spela CS? CS? Nej, det är för bögar. Nej, vad fan säger du? Ja, jag har träffat många trevliga killar där genom CS, va? Don't knock it until you try it. Mycket lammkött. Kommer som jävel på vänster sida. Oh my god, I can still... Ja, han är där! Pinkel! Så jävla ägda. Alltså, det är en jävla gud bland insekter, alltså. Insekter, what the fuck?